Hej och välkomna till Europaparlamentariker Nils Torvalds veckointervju. Den här gången kommer vi att fokusera på EU-kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker med anledning av Luxemburgs frikostiga skattesystem och det så kallade Luxleaks-avslöjande som har florerat i medierna den senaste tiden. Igår på eftermiddagen hade man i parlamentet en extrainsatt debatt med orsak av avslöjandena och det som har visat att en mängd multinationella företag har beviljat skatteförmåner i Luxemburg. Nils Torvalds, kan du lite utveckla vad är det som egentligen har hänt? Det som egentligen har hänt är att nu har det kommit avslöjanden som visar omfattningen och sättet på vilket det görs. Det är att Luxemburg och Holland och några andra stater eller områden fungerar som skatteparadis, det är inte i och för sig nytt. Men det som kom fram nu är sättet på vilket man gör det och då döljer man det under den lagstiftningen. Man fattar alltså enskilda beskattningsbeslut så som Skatteverket också i Finland gör. Men de här enskilda beskattningsbesluten skapar förhållanden som är ganska besvärliga. Det finns exempel nu på att IKEA i Australien till exempel, där har deras omsättning under 10 år vuxit med 500%, men deras skattesats är fortfarande en bråkdel av det här. Den har inte förändrats under de här 10-11 åren. Och det beror på att man betalar skatten i Holland i det fallet. På samma sätt har alltså Luxemburg gjort oerhört systematiskt under många år. Vad är problemet här? Problemet är egentligen det att man borde betala skatt i det land där värde skapas. Den vägen ska man bygga upp ett socialt system, den vägen kan man bygga upp rättvisa förhållanden. Det här är inte en särskilt enkel sak. Jag tror att Europa till exempel i förhållande till många utvecklingsländer föredrar att betala skatten i hemlandet, i vårt hemland till exempel, istället för att betala den i Sydafrika eller i Namibia eller i något annat utvecklingsland. Så det här är ett stort internationellt problem. Men det är samtidigt ett fruktansvärt stort moraliskt problem. Jag menar, den lilla företagare, småföretagare som kämpar med att hålla sitt företag flytande i konkurrens med till exempel Amazon eller något annat sådant här företag, de har omständigheter som inte är jämlika, som inte är rättvisa, som inte är moraliska. Vi talar varje gång, politiker talar varje gång de stiger på vänster fot så säger de att vi ska stödja små och medelstora företag. Det gör vi inte med den här politiken. Tvärtom så drar vi med den här sättet att sköta skattepolitiken mattan under små och medelstora företag och samtidigt så drar vi mattan under vårt socialsystem. Och det här måste vi klara av att besluta tillsammans. Om vi fortsätter med att skattekonkurrera så slutar det här helt enkelt illa. Vad tror du alltså att vi kan vänta oss för konsekvenser av det här i framtiden? Tror du att vi kan se en mer harmoniserad skattepolitik inom EU? Jag tror att alla förstår att vi måste hitta på en lösning som skapar jämlika konkurrensomständigheter. Det är ju det EU egentligen talar om. Det är ju därför vi har ett frihandelsområde. Men det besvärliga är att alla regeringar ser sina egna små fördelar. Och det är att man håller någonting, ser någonting som är 5 centimeter från näsan, men inte ser den stora bilden och ser de stora farorna. Det gör den här politiska uppgörelsen besvärlig. Så att vi måste helt enkelt klara av att se 10 år, 15 år framåt och det där, och fatta besluten utgående från politiska och moraliska regler. Och därmed skapa förutsättningar för ekonomisk tillväxt. Och som en sista fråga. Hur var stämningen under den extrainsatta debatten? Vad kan du säga om parlamentets bemötande av Juncker? Eftersom det här är en djupt politisk fråga så kunde man säga att EPP, det Europeiska folkpartiet, det vill säga högern inom parlamentet, ville inte egentligen ta ställning i gårdagens debatt därför att Juncker var deras spetskandidat. Sen ser vi att en massa populistiska partier, både på vänster och höger kanten, försökte samla ihop poäng på krav som egentligen inte är realistiska. Därför är det av största vikt att vi i mitten lyckas på något sätt styra EU ut på klarare vatten. Att vi har en klar uppfattning om vad som är moral, vad som är politik och vad som är framtidens ekonomi. Då kan vi klara det här. Tack ska du ha och vi ses nästa vecka.